Blir du förvirrad eller obekväm så har du förlorat. Jag blir inte alls förvirrad eller obekväm. Aldrig. Jag kommer vinna. Jag kommer klara mig som vanligt. Nej. Kan vi smasha sönder like-knappen? Kan vi nå 4 stycken? Alltså det hade ju varit helt sjukt mycket. Och prenumerera om ni är nya så blir det asbra. Det här ser jag är väldigt förvirrande bilder och jag ska försöka att inte bli förvirrad. Och det är videos också. Folk som gör jättekonstiga, onödiga saker. Onödiga uppfinningar också. Alltså det blir kul. Ni vet när det är riktig panik. Man verkligen måste gå på toan. Tänk er om det här var den enda toaletten som fanns i ert hem. Den här. Vad? Jag fattar inte. Den här toaletten, den är liksom ovanför marken, men den är vid sidan av trappan. Mitt instängd i liksom ett litet trångt utrymme. Man måste liksom klättra upp dit eller gå upp för halva trappan och så ta ett steg åt vänster ut i luften typ för att komma till toan. Det är liksom en hinderbana bara för att ta sig dit. Och det finns ingen dörr till toaletten, så man sitter där och gör sin grej liksom, och sen så kommer det andra och går ni för trappan. Och så sitter man där bara, hej hej, här sitter jag. Och det finns ju ingen dörr, så det kommer ju lukta ut i hela huset. Och sen när man är klar, spolar, tar man ett steg fram och så är det fritt fall. Man dör. Riktigt konstigt placerad toalett, kan jag säga. Jag har min på ett lite normalare ställe. Det finns liksom en dörr, det är ett eget rum och det är inte så där trångt. Hade ni vågat gå på en sån här toalett? Det hade inte jag. Kommentera. Okej, det är ett par byxor med en lucka. Och han har sin... Så man kan förvara sin hund. Eller sin katt. Eller kanin eller något annat. Det där kan ha varit de fulaste byxorna. Det ser ut som du har på dig en mega blöja. Vem vill ens gå runt med ett par vanliga byxor och sen så bara hänger rumpan ut asmycket? Och det rör sig i rumpan. Folk måste ju undra, vad i hela friden har du där i? Och så börjar rumpan skälla liksom. Ja, folk hade ju undrat. Det där är en konstig uppfinning. Jag hade absolut inte satt på mig den. De borde istället ha gjort en tröja, kan jag tycka. Och sen på framsidan av tröjan, där har du hunden. Ja, det är väl klart man blir lite förvirrad, men inte tillräckligt så jag förlorar i alla fall. Han öppnar en som liksom värsta... Det ser ju jättefult ut. Och så går man runt så här. Det är som liksom en hängande sak från stjärten. Det ser ju inte bra ut. Om man känner att man behöver gå på toan, så gör man det. Såklart. Men den här toaletten är inte på ett jättesäkert ställe. Ni ser att ovanför honom så har han byggt, för antagligen så har han inte fått plats med sin tvättmaskin. Så han har byggt som en plattform där han kan ha tvättmaskinen på. Och det blir ju farligt varenda gång man ska gå på toaletten. För vilken sekund som helst så skulle tvättmaskinen kunna gå sönder. Och då lever inte jag längre. För om jag får en tvättmaskin över mig, den är nog ganska tung. Och så kommer den rakt på huvudet och nacken när man sitter där. Ja, det är kört. Av alla ställen jag kunde sätta den på så är det just ovanför toaletten där man ska sitta. Jag hade suttit livrädd varenda gång. Kommer den här rasa på mig eller kommer jag klara mig? Jag vet inte hur mycket plats den här människan har i sitt hus eller i sin lägenhet. Men jag antar att han kunde satt den där någon annanstans än ovanför toaletten. Vi går vidare från den där och tittar på en jätteonödig uppfinning. Alltså det här är definitionen av lathet. Kolla på det här. Den här människan har alltså byggt en maskin som ska flytta dina möbler åt dig. Ser ni skon? Åker ner på marken och så drar den bordet. Du kan väl bara ta dina egna händer och bara dra eller lyfta. Alltså det där var, det var så onödigt. Det kommer ju ändå inte liksom landa dit man vill att den ska landa, för man vill ju skruva på bordet lite och verkligen ställa den perfekt. Den där kan ju bara dra framåt. Ja, det där var typ världens mest meningslösa uppfinning någonsin. Ja, strunt samma. Den där vill jag inte titta på, jag kommer bara bli irriterad. Okej, då fortsätter vi med den här bilden. Och det känns ju helt hopplöst. Alltså, man ska gå in och sätta sig på toaletten och så är det någon annan som sitter mitt emot. Alltså en halv meter ifrån. Era knän kommer ju slå ihop med varandra. Så nära sitter man. Och hur bekvämt är det liksom? Knäna nuddar varandra och man sitter och liksom tittar på varandra i ögonen. Väldigt obekvämt. Det där är ju faktiskt väldigt obekvämt och förvirrande. Varför har de satt toaletterna så där? I liksom ett jättelitet badrum. Där det knappt får plats en toalett. Där sätter man två.
Väldigt bra. Väldigt bra jobbat. Alltså, vi applåderar allihopa. Ibland förstår man inte riktigt de här bilderna. Nästa klipp, eller nej, det är inget klipp, det är en bild. Skoter, dator som man kör medans det är en dator och är en kaffekopp där. Jag måste göra bilden lite större för mig. Ja, det är det. Och så har du telefonen där och du har en mus där. Medans du åker skoter i stan. Där det är människor, trafik, cyklister. Hur ska du kunna dricka din kopp kaffe då och samtidigt surfa på datorn? Alltså, man får ju frågor. Den är väldigt onödig. Det hade varit kul att åka skoter, för det är jättekul att åka sån där skoter. Alltså, du har kaffekoppen bredvid datorn och telefonen. Om du åker den där och åker på ett gupp eller en sten eller vad som helst, så bara skvätter kaffet över på datorn eller telefonen. Alltså, det... Nej. Det där är den sämsta uppfinningen idag. Då tycker jag till och med det här som drar möblerna är... typ lite bättre. Hellre ha ett lite uppskrapat golv än att ha, ja, en trasig dator och telefon med kaffe i. Okej, här kommer en till uppfinning och det är en video som ska vi titta på. Vad är det för dumt de har kommit på den här gången? Inte vet jag, men vi kör. Ja, så den hjälm. Han ska väl inte hacka träd sådär? Jo. Och plus att han måste hålla i hjälmen. Alltså... det ser ju sjukt ut som helst. Han bara står så här. Alltså, grejen är att uppfinningar ska göra det lättare för människan. Det där gör väl det bara svårare och konstigare. Att du istället för att slå så här, så ska du liksom hela du åka fram så här med huvudet och slå. Det blir svårare att träffa också. Och du måste hålla i hjälmen. Ja, det syndes ju. Okej, här har vi en bild på någon som käkar spaghetti. Okej, hon käkar spaghetti med pinnar. Och sen hon satt... fast vänta, det där är väl inte jättedumt heller. Hon har satt en fläkt så att det blåser. Så slipper hon blåsa. Det där är ju för sig inte jättedåligt. Den kan man ju använda ifall maten är alldeles för varm. Liksom, hon sitter här... och käkar med pinnar. Det kan ju dock bli lite tungt, tänker jag. Att hålla upp en fläkt varenda tugga du ska ta. Den kanske väger lite grann, jag vet inte. Men nog inte jättemycket. Det där är nog ganska smart faktiskt. Den där är ju inte lika dum som de andra. Det värsta är om du typ käkar soppa eller någonting. Då kommer ju soppan, alltså... det kommer ju bara blåsa över kanten. Det ser gott ut, jag blir hungrig nu. Jag har inte ens käkat frukost, jag måste äta. Men först måste jag spela klart den här videon. Spela klart, spela in klart. Okej, här kommer två dumma bilder. Vi kollar på den första. Det här är alltså tårörhängen. Alltså inte tår som i tår på fötterna, utan om du gråter så, ja, kan du bara dra från dina örhängen och torka tårarna. Men det hade väl varit smidigare om du bara hade haft det i fickan. Att ha det på öronen så där är ju inte snyggt. Och örhängena är ju liksom större än hans öron. De hänger ju ner och är superstora. Och folk skulle ju undra, liksom, det är typ toalettrullar. Ja, det är det. Som hänger ner från öronen. Det var inte snyggt, jag skulle aldrig ha det. Och nästa bild är dubbel deodorant. Så för att spara tid, så istället för att göra så här och sen så där, så kan man hålla den här och så drar man samtidigt båda två. För det tar ju så lång tid att göra så och sen byta och göra så. Nej, det gör det inte. Så det där var en ganska onödig uppfinning, men... och den där tar ju bara massor plats. Håll, vart ska jag ens ha den? Men den var lite cool, jag hade ju gärna testat den, men jag hade inte betalat för att få en sån. Okej, här kommer en video på någon som förmodligen sitter på toan. Det är väldigt mycket toaletter. Det kommer komma ännu mer toaletter, tro mig. Men jag tror han sitter på toan och har sitt toalettpapper och har byggt en uppfinning som snurrar pappret så att det blir perfekt och river av pappret. Det där var ju nice, men som sagt, det är inte så jobbigt att göra det själv. Det är bara att ta en remsa och vika den. Måste man ha en sån här uppfinning liksom? Det är det som är grejen. Nej, jag måste inte det. Det är bara för att det är kul liksom att ha. Ja, det står att den här mannen, han lever 4023, inte liksom 2023, utan han är i framtiden. Okej, vi slår på nästa video. Det där kan ha varit det dummaste jag sett.
Han fick inte upp någonting med skeden, så de tog en hammare och bankade så att det blev liksom den här formen på skeden så att han kunde äta. Men det han inte tänkte på var att från första början kunde han bara vänt skeden ett varv, ett halvt varv, så hade han fått den där vanliga böjen. Han kunde ha käkat med skeden så här normalt som den ska vara liksom, käka så, men han höll skeden upp och ner så där och insåg att nej, men jag kan inte äta så här. Då tar vi en hammare och slår ner här så att vi får den här formen. Det var bara att vända den om. Han var inte supersmart, det kan man ju helt klart säga. Och den här bilden är ju väldigt spännande tycker jag. Alltså det är, ja, alltså killarnas pissoarer och sen tjejernas toaletter. Men de är liksom, de är på samma plats. Dock det som är smart är att det är pissoarer och inte toaletter, för då hade man ju suttit mitt emot varandra hela vägen. Nu, när killarna står upp, så ser inte de tjejerna. Och tjejerna som sitter ser ju bara killarna liksom bakifrån. Så ingen behöver ju stå och stirra in varandra, vilket är, det är ju bra. Men det är fortfarande konstigt att ha tjejer och killar i samma liksom toalett, eller samma liksom, på samma plats, utan att det är dörrar man kan gå in i. Det är helt öppet liksom, man kan ju bara sitta och kolla på varandra, varför man nu skulle göra det. Men det är ju obehagligt, jag hade ju inte satt mig där eller pissat där, för att det är så många och det är inte bekvämt. Och nu har vi en till bild på en toalett. Och det här är ju en toalett för sådana som är väldigt kortväxta. Alltså ni ser en pissoar där, och sen så är det väl en eller två kanske, ser ut som toaletter bredvid. Och skyddet är ju liksom, det är ju hit. Så man kan ju bara, hallå? Inte alls bekvämt. Nej, de måste höja väggarna och se till, ja det här kanske är menat för sådana som är kortväxta. Fast det som är konstigt är att pissoaren som är där, den ser ut att vara i normal höjd. För sen kommer väggen som är typ bara lite högre än själva pissoaren. Ja, lite obekväm och ja, nej, jag vill inte gå på den där toan, jag hade inte gjort det. Om jag inte hade varit helt säker på att jag är själv. Okej, jag har inte så mycket mer att säga. Vi avslutar där. Blev jag förvirrad? Jag kan ju inte säga att jag inte blev det. Jag sa det till och med i videon att jag blev det, tror jag. Men frågan är hur mycket, om det räckte. Jag vet inte, jag är osäker. Ni får ta och kommentera, det får ni avgöra. Jag känner inte att jag ska bestämma. Det kan ni få göra. Klarade Jeppe sig den här gången eller inte? Jag vet inte. Men ni får skriva. Och jag har inte så mycket mer att säga. Jag måste faktiskt gå och käka, för jag har inte käkat och jag är hungrig. Och här har jag min sked redo. Men tumme upp, prenumerera, ja tumme upp så vi kan ha 4 likes. Det är så mycket så jag vet inte vart jag tar vägen. Men ni får det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!